Jag tvingar min farsa att spela de nya GTA-spelen. Idag så ska jag testa Vice City. I nästa video ska jag testa San Andreas. På med headsetet igen. Brudar. Women. Du ska på fest på den här båten. Inte den, men ser du, där ska du på fest. Det blir party direkt. Party! With rising silicon star, candy sucks. And heavy member. Silicon star. Åh, gud. Vi ska skjutsa henne nu till någonstans. Det här blir lite driving, såhär, uppkörning. Uppkörning med motorcykel. Nej, du är inte godkänd den här gången. Nej, det var inte bra. Vad är det här? Ja, Pole Position Club. Hon jobbar där. Mm. Som F1-förare då, Pole Position Club. Vad ska vi nu då? Nu tänkte jag så här, nu har du klarat ditt första uppdrag. Kolla. Ja, så jag ska ta fram lite på internet här, så kommer du få lite olika fusk. Jaha. Nej, du hör inte. Ja. Ja, jag hör inte riktigt. Men. Nej. Jag kör lite bara. Oh shit. Så. Så grotesk. Varsågod, nu så har jag fixat lite fusk till dig. Kan jag köra bil fortfarande? Ja, du kan köra bil. Varför skulle du inte kunna göra det förresten? Men jag undrar om du har ändrat eller något. En hemsk kvinna ser förskräcklig ut. Ser som hon går. Men så nu ser du att du har ett svärd, så du kan ju testa att hugga någon om du vill. Nej, jag vill inte. Vill du inte hugga någon? Nej. Det är det bästa som finns. Nej, men jag kan hugga en bil. Där, hugg! Huggan! Du försöker ju hugga nu. Mm. Men nu hugger du oskyldiga. Jävlar, du är riktigt galen nu. Döda folk tar bilar. Ja, du kan hoppa på ett hopp. Vill du göra det? Nej, nu brinner du. Ut ur bilen. Ja. Men, jag vill bara att du testar att hoppa på ett hopp. Ja. Kan du göra det? Nu är jag bättre den gången. Ja, nu är det han igen. Att inte man slaktar så mycket folk. Mm. Men jag tar... Ja, men vad fan vill du? Ja. Bort med dig. Du med. Han kan dra åt helvete. Jävlar vad du slog han. Jävlar vad du slog han. Ta jag den. Släng ut åt helvete. Nu kör vi. Nu jävla. Kan du blocka för dig? Kör. Aj! Ah. Men polisen gick ju också åt helvete. Det var ju alltid på alla fall något. Ah. Det var ju kul det. Skulle jag gå och ta en bil här? Absolut. Hej! Mm. Jävlar! Du pausar spelet med att zooma in. Och ja, vad gjorde jag? Vad ska jag göra ett hopp någonstans? Du skulle nog, om du kör upp för det här parkeringshuset där. Ja. Nej, parkeringshuset. Mm. Mm. Vad fan, jag kan inte backa. Men du gasar ju. Backa med back. Nej, men jag... Nej! Ja, upp där. Ja. Ja, han tar dig. Vad fan? Vad fan är detta? Och hon börjar slå dig. Alltså, gasa nu. Gasa iväg bara så att inte någon hinner. Ja, men jag ska se om det finns ett hopp här uppe. Där du ser att det är en ramp där. Om du har full fart där kan du säkert få lite fart. Gasa! Ja, jag respekterar hoppet alltså. Det var bra. Ja, här är ett hopp du kan hoppa på. Ja. Här är borta ett hopp. Var är hoppet? Den gråa grejen där. Så om du linar upp... Nej, akta nu, du kör fort! Fan gör de? Ja, men de attackerar ju för att jag satte på det fusket. För jag tänkte att du skulle ha krig med dem. Men det blev ju inget. Du ska ju stunta nu. Hej, bromsa inte då! Jag kör gasen åt dig. In i bilen fort och kör. Så ja. Och så nu hoppa på hoppet. Så! Ja! Nej. Jävlar, du bara kör rakt över. Ja! Åh, oh, fan vad fort det går nu. Det står ju stopp. Ja, jag vet. Du bara kör rakt på. Ja, ah, visst. Fan vad roligt, det var kul. Tack för mig, och nu jävlar ska jag inte döda några mer. Härligt att få med lite döda aggression. Vi ses i nästa video. Så länge så kan ni kolla på den här. Ja.
Ja. Vad backar med? Vad backar med? Vad backar med? Ja, det har varit jävligt. Ja.